Nästa. Lösekohunerna, att vi kan göra först är att vi ska multiplicera alla termer med den med nämnaren, eller MGN kallas vi, med 2. Okej? Så har vi. Och jag skriver ju. 2 multiplicerar med 1, subtraherar med 2 multiplicerar med 5 minus x, dividerar med 2, är lika med 2 multiplicerar med x minus 3. Jag klumpar ihop dem så att det är 2 termer ju. Så är det 2, subtraherar med, där, 1 där, så negativ positiv, det är subtraherar med 5, och sen negativ negativ är det positiv x. Okej, den 2 negativa där. Är lika med, jag multiplicerar in, så har vi 2x minus 6. Samlar vi alla x och alla konstanter, så plus 6 där, plus 6 där, minus x där, minus x där. Så att den här är 0, den här är 0. Okay? Så 2 och 8 minus 5, det är 3, är lika med x. Så x är lika med 3. Den är klar. Man kan inte tro. Okej, det nästa. Vi måste multiplicera in med, som jag sa innan, vi har ju MGN som är 2 och x, som vi måste multiplicera med 2x. Så i B har vi 2x multiplicera med 6 plus x genom x. Subtraherar med 2x multiplicera med x genom 2 är lika med 2x multiplicerar med 3. Så att den här blir 1. Den här blir 1, så har vi. Vi multiplicerar in 2, så har vi 12. Adderar med 2x. Subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 6x. Samlar vi alla så att det blir 0, så minus 6x där. Minus 6x där. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Minus 4x plus 12 är lika med 0. För att kunna använda PQ-formeln så multiplicerar jag båda led med 1. Så att jag får x upphöjt till 2 plus 4x minus 12 är lika med 0. Så mitt pi nu då är ju 4. Q är 12. Negativ 12. Glöm inte det. Då har vi x är lika med negativ 4 genom 2 plus minus roten ur 4 genom 2 subtraherar med negativ 12. Då har vi negativ 2 plus minus, den här ska vara parentes i kvadrat. Så har vi 4 då, 2 upphöjt till 2 är 4 plus 12. Så får vi negativ 2 plus minus roten ur 16, det är ju 4. Så det är vårt x. Så x av 1 är lika med negativ 2 minus 4 är negativ 6. X av 2 är negativ 2 plus 4 är ju 2. Så negativ 6 och 2 är vår x.